Välkommen gott folk till en ny video här på min kanal Jölle Time. Nu har vi det ur vägen, nu kör vi igång dagens video. Smack. Nej. Vänta, vad är det? Fläkt? Oh my god! What the heck? Oh. Nej. Åh, oh, det här tycker jag topp. Okej. Ja, men vad? Nej! Oh nej. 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 Kom igen, jag vill ha dig. Men kom alltså. Är jag dum? Förbannat också. Jag är helt. Nej. Jag hatar såna här banor. Nej. Jag skiter i stämpeln. Den är dålig. Ja, jag vågar lite inte ta någon skär. Jag är för dålig. Nice! Och sen snygg spin på slutet. Jag är fan nöjd med den där. Så! Första badan klar. Jag hatade den fruktansvärt mycket. Åh, 30. Och jag har 40. Vi tar fan den här först. Då får jag catsuit. Jag vill ha catsuit. Fortfarande lite. Jag tänker inte byta. Fuck off. Vänta. Men jag får ingen catsuit! Nej, men alltså jag är... Åh! Nice! Jaha, hur dog jag nu då? Där är den där! Nej! Men så jag åkte ut! Jag hatar det här spelet! Fan vad de ska vara kränkande mot mig. Jag har inte ens ett bra capture card och då är det här jag får. Men jag... Okej, fuck that. Fuck that. Åh gud! Yes, jag är safe. Jag vill inte dö, nu. Jag kommer fan rage om jag dör nu. Yes! Oh. Yes. Va? Tack! Oh, nej. Nej! Åh gud! Va? Nu är det slut. Nej! Nope! Åh, nej! Nej! Jag vill inte! Det är ingen polar. Jag visste det. Ha! Blev inte lurad. Men och så hoppar jag ut! Det här är ju bästa kartan att vara Peach på egentligen. Fuck den där. Nu kör vi. Okej, bra. Men är jag dum i huvudet? Nu kör vi.
Okej, jag fick inte den första, jag vet vad den är. Stämpeln, just det, den glömde jag. Jag tror inte det fanns någon stämpel. Jo, det fanns visst. Den är väl den där dögen då. Men alltså, vaff. Jag tar ju den första, det är bra. Det är väldigt bra. Åh, åh. Nice. Fast jag tog inte den... Vänta. Okej, jag hör själv att den försöker osynka mig. Men den lyckas inte så bra. Den här gillar jag. Det här är en klassisk racebana. Det är den här man ska racea, Mount Must Dash. Jag vill köra Leechy nu. Oh my god! You suck! Racingbana som man dör, man. Åh, oh, herregud. Wow! Snygg finish line, men ändå fan mig skit. Vi kommer ta alla stjärnor och stämplar sen när vi har klarat sista bossen. Vilket jag aldrig tror att vi kommer göra, men en... Japp, det är den flottera... Vänta, va? Fast de där i... Jag trodde de var från Super Mario Odyssey. Ja, men alltså, peace be! Fuck off. Jag är beredd på det värsta, jag vet vad som kommer hända nu, jag kommer fan dö. Åh nej. Ah! Yes! Va? Var det där första stjärnan? Åh nej! Nej, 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 nej! Skojar du eller? Han kommer så kort. Åh nej. Åh nej. Jag bryr mig inte om vad ni säger. Jag kommer inte ta några stjärnor. Jag vill bara klara det här. 8 världar jag för mig att det är. Ja, det är det. The Bullet Bill Express. Åh. Oh. Wee. Nej. Aj, men fan också. Oh my goodness. Ah! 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 Åh, gud! Åh, okej. Tack. Yes. I got the stamp finally! Vad är det nu för någon då? Åh nej, det är hon! Det är hon! Hon är för jävla dålig! Träff! Yeah! Let's go! Första gången vi slog rekord på det här. Det här var ju easy! Woo! Finally är... Värld 3 över. Jag hatade den så mycket. Och jag vill helst inte rädda den där elvan. För att då måste jag fortsätta spela det här spelet. Varför? Måste jag fortsätta spela? Jag bryr mig inte att ni är glada. Jag är inte glad. Mitt psyke är typ 100% förstört. Fan alltså. Jag är inte nöjd alls. Nu kommer de, maskjävlar. Ja, ja, hej på dig. Jarro! Första träffen. Åh, oh, yes. Aj! Fuck off. Woo!
Tack så mycket för att ni har tittat på dagens video, gott folk. Mitt psyke är förstört och jag hoppas att ert också är det. Nej, det hoppas inte, men fuck det här spelet. Glöm inte att lämna en like. Jag vet inte fan jag...